Välkomna till Riks. Ja, det har väl inte undgått någon att centerpartisten Fredrik Federley levt med en dömd pedofil. Och Fredrik Federley var alltså tidigare andre vice ordförande i Centerpartiet och Europaparlamentariker. Och han ska ha levt med den här dömda pedofilen som gjort sig skyldig till en rad grova brott, däribland grov våldtäkt mot barn. Och Fredrik Federley ska ju ha känt till de här brotten som den här sambon då har begått, och han har nu meddelat att han lämnar politiken. Och med mig idag för att kommentera detta har jag höjdhoppslegendaren, numera föreläsare och författare, men även verksam inom eventbranschen, Patrik Sjöberg. Välkommen Patrik. Tack så mycket. Ja, när den här skandalen kablades ut, jag ska säga att du har ju varit väldigt engagerad i den här frågan och skrivit mycket på sociala medier, däribland på Instagram och Facebook. Hur reagerade du när det här kom ut? Ja, alltså mer i mitt yrke så, som föreläsare så har jag ju givetvis träffat då väldigt mycket människor som jobbar med de här frågorna, både polisiärt och i domstolar, och även då jobbar i föreningar och där ungdomar och barn finns. Så att jag har ju fått tips långt innan de gick ut och i tidningarna med det, och jag förstod ganska tidigt att det här var ju någonting som Federley inte ville prata om, och då började jag, i och med att jag har min historia att råkat ut för övergrepp i ung ålder, då slår ju alarmet på hos mig, för att den som då börjar och ljuga om det och komma med bortförklaringar som inte håller, då reagerar jag väldigt. Och det tillsammans med då olika uppgifter som kom in från olika människor som stämde väldigt väl. Och det gjorde att jag är inte intresserad av den, alltså att politik, vilka partier de tillhör. Jag är på barnens sida, och det har jag försökt att påpeka väldigt mycket. Men man märker ju här då i politiken att man skrattar väldigt gott åt andras misstag så länge det inte är det egna partiet. Mm. Och du har ju engagerat dig väldigt mycket i den här frågan, och som du säger, du föreläser och så. Men vad brukar du få för mottagande när du pratar om detta? Vad jag brukar få för? För svar eller för reaktioner på när du pratar om detta. Behövs det mer kunskap, ser du? Ja, alltså, jag pratar ju väldigt mycket om det här. Det här är inte bara Federley. Han ska inte känna sig hedrad att jag har lagt ner någon extra tid på honom, utan jag tyckte bara det var särdeles grovt och väldigt äckligt beteende, både av honom och då Annie Lööf och folk inom partiet. I början när jag började skriva om det så var det ju givetvis vänstersvängen, hela den svansen som då röstade lite rött, fick jag ju på mig för att jag hade dratt en liknelse mellan SD och kontra Centern, om då att det hade varit en SD-politiker som hade gjort detta, det hade blivit ett jävla liv. Och det hänger ju alla vänsteraktivister upp sig på. Det var van sedan innan, så fort man uttalar sig om någonting som de då känner sig trampade på, då kommer de ut hela armén och gapar och skriker. Men det visar också var vi är någonstans i den här debatten. Det här handlar om barn och ingenting annat. Fredrik Federley har än inte förstått att det handlar om barn. Annie Lööf har definitivt inte förstått att det handlar om barn. Och man ser då flera journalister som skriver krönikor, de har inte förstått den här saken, att det handlar inte om att det är något drev som då sitter hemma framför datorerna och vässar högaffeln och ska ut och bränna bål och grejer, utan det handlar om barn och barns säkerhet. Mm. Precis som du säger, det handlar om barn, och de här barnen ska ju har blivit drabbad av de mest hemska händelserna som grov våldtäkt och så vidare. Men hur tycker du att Centerpartiet har hanterat den här skandalen? Ja, det är ju lika med noll. De har inte gjort någonting. Man förstår att de har haft internt väldigt hektiskt att försöka att släcka bränder lite runt omkring. För den informationen jag har, så har
Och det har ju tidningen också. Och det kommer väl komma fram här i veckorna att Federle har ju då dels varit tillsammans med den här snubben mycket längre än vad han vill låta det se ut som. Han har låtit den här snubben flytta in i hans hem medveten om hans brott. Han har visat upp då domar för folk som har då antytt att det här inte är okej, och han har även stenhårt gått ut och förklarat att hans sambo är oskyldig, att han är oskyldigt dum. Det är väldigt enkelt att få hela domen skickad till sig. Nu behöver jag göra reklam för olika internetsidor, men det finns sidor där du kan beställa hem. Tyvärr så ingår det lite i mitt arbete att ta tag i alla domar och läsa. Och det här fallet är särdeles grovt och alltså riktigt hemskt. Det är nästan bara mord som fattas. Och Federley säger att han har domen och läst den. Då undrar jag hur det står till i hans egna huvud om han säger att sin sambo är oskyldig, att han är felaktigt dömd. Den här snubben har ju redan erkänt i rätten. Han har ju redan antytt att han har blivit pressad av en annan molgan, någon vän någonstans som då tvingar och skickar bilder och grejer. Den här människan har alltså förgripit sig 22 gånger som han dömd för. Då ska man veta, och det vet jag genom mitt jobb, att den statistiken kan vi bara slänga, för att det är ett sånt mörkertal här vi pratar om. Det här har han sysslat med länge och han kommer syssla med detta i framtiden. Och det där borde ju en sån som Federley förstå. För om man följer Federleys politiska karriär så har han ju varit väldigt tydlig med att han är homosexuell. Han har varit väldigt tydlig med att hela tiden stå bakom HBTQ-rörelsen och deras rättigheter. Springer naken i Pride-festivalen, står på flak och frotterar sig och då samlar poäng i PK-Sverige. Men då kan man inte göra som han gör, att släppa in en dömd sexbrottling i sitt eget hem när man då har en dotter. Det är emot allt, alltså vett som finns. Och då ska man ju veta också att det är ju inte den enda pedofilen som Federley har kontakt med, utan det finns i hans närhet ett flertal pedofiler. Så att det här ska ju då Centern, att då Annie Lööf säger nu att ja, det är synd om och det är ett personlig tragedi. Annie Lööf, alltså barnen. Hur ser du på att Annie Lööf tycker synd om Federley här? Ja, det visar ju vad hon är för människa. Jag har ju träffat Annie Lööf och pratat om de här frågorna. Och hon är en rapp politiker som har slagorden. Och det ser man med hennes Twitter. Hon är ute och gapar och skriker och försöker att rätta till saker. Men det som jag skrev på min Instagram, att det är ju lätt att sitta och vara tuff. Men sen när det händer på riktigt, ja, då är det inte så jävla... Det visar ju hon att hon inte klarar av det i vart fall. Hon ska ju givetvis fördöma Federley. Hon ska givetvis sätta en riktig utredning på det här. För vad jag förstår och många andra förstår är ju att Lööf har ju till och med då träffat och umgåtts med den här sambon. Så att hon har ju också då släppt in en och där kan man ju undra då, har Federley berättat för Annie Lööf att det här är min sambo, han har precis kommit ut från ett 9-årigt straff, han vill komma ut lite tidigare, han har förgripit sig 22 gånger på två små barn. Jag vet inte om Federley har sagt detta i ordalag eller har han sagt att han är oskyldig. Alltså det är så många frågor som man måste få svar på. Och visste Annie Lööf om detta? Det är lite sjukt när man går in på Federleys Facebook-sida då, där han har hela sin klan. De människorna som då gratulerar Annie Lööf och de pushar Federley och det är så synd om honom. Och, alltså vad är tanken med att hålla på så här? Mm. Det är en människa som medvetet har och försökt komma undan med att han faktiskt bor med en av de mest avskyvärda pedofilerna i Sverige.
Ja, och det måste vi på partiet ta tag i och förklara för väljarna att så här är det. Vi skiter i barn eller säger att ja, det här ska vi ta tag i. Fredrik Federley sjukskrev ju sig inte när han fick reda på de här grova våldtäkterna mot barn nu, utan han sjukskrev ju för sig först när folk fick reda på detta. Hur ser du på det? Ja, det är ju hela den tråden där. Han har jättesvårt att... jag menar, ska man ljuga så måste man kunna ljuga. Och ska man ljuga så ska man säga så lite som möjligt. Han har ju en timeline som är helt åt helvete fel från första början. Jag menar, han har inte meddelat partiet. Tidigare sa han ju att han inte kände till detta om sambons brottsbakgrund. Men när de här uppgifterna sen kom fram så sa han ju att han ska ha skyddat sina barn från den här pedofilen. Men ja, vad är det han har skyddat barnen för? Om man inte visste något. För pedofilen i hans ögon är oskyldig, och då ska det inte vara något problem överhuvudtaget att kunna då ha en pedofil hemma eller den här mannen hemma. Så att han ursäktar uttrycket, men han pissar på alla offer. Han uppför sig vulgärt och burdust och totalt känslokallt. Och det gör Annie Lööf också när hon nu ryggdunkar och gratulerar och ber att han ska få en skön framtid. Och det kommer ju visa sig, han kommer väl få något toppjobb här nu som är knutet till Centern. Och det är ju för jävligt, och då visar det vad de har för människosyn. Det här ska utredas, för att jag har aldrig påstått att Federer själv är pedofil. Men när man då har det här, om man liksom lägger ihop vissa saker, att han då har varit väldigt fascinerad av Kvick, den här som då tydligen Thomas hade mördat Kvick. 20 stycken, som visade sig att han var ju pedofil och hade mördat en liten pojke. Att han har en fascination för en sån människa och sen hänger med andra dumda pedofiler. Det är ju någonting som självklart ska utredas. Han har ju valt ett yrke där han har tagit på sig folkets förtroende. Och där han har då ute i media varit, han har både varit rånad av nazister och han har blivit hotad på grund av sin sexuella läggning. Och det har han varit väldigt öppen med och har velat att det ska liksom synas och att folk ska ställa upp. Då får han faktiskt ställa sig till förfogande nu, och han får ju sluta att ljuga eller i vart fall sluta öppna käften, för varje gång han säger någonting så blir det ju bara värre. Hur tycker du att media har rapporterat om detta? Jag menar, kulturchefen på Sydsvenskan Ida Ölmedal gick ju nyligen ut och sa att ja, men kärleken är blind och så vidare. Menar du att media typ relativiserar det här problemet, eller hur ser du på hur medias hantering? Ja, alltså, man ser ju det här temat som de då använder sig av. Det är lite Shakespeare. Det var likadant Kardhammar i Aftonbladet, att det var förbjuden kärlek. Och det handlar om kärlek. Pedofili är ingen sexuell läggning. Det är en störning som dessutom är obotbar. Mm. Den här snubben som då Federley förmodligen fortfarande ihop med. För det har han ju ljugit om, att han avbröt kontakten i september. De var ihop tills förra veckan i vart fall. Och om det inte har hänt någonting nu så är de fortfarande. Mm. Den här snubben som han hänger med. Det spelar ingen roll om Federer tror att han eller har den inställningen att han är oskyldig. Mm. Det är en av de farligaste männen i Sverige, för att han är en återfallsförbrytare. Jag kan dra exempel på statistik som används över hela världen som inte flumsverige använder. Här tror man att man kan prata med en pedofil och få pedofilen att förstå hur fel det är han gör och få han att kanske bara fantisera om det, men inte då aktivt göra någonting. Det är som att fråga en rånare, ska du råna någon nu? Det är ingen rånare som säger, ja det ska jag göra. Utan det är självklart, alla säger ju det de vet att folk vill höra. Men som till exempel i Kalifornien, där har man den första gången sexualbrottslingen åker in i fängelse. Då har han i snitt 114 offer. Så att den här statistiken som används av Flumsverige och mycket från vänsterhåll, det är ju då att övergreppen sker av en nära i hemmet. Det är alltså det
det är gamla siffror där det fanns en forskning som var helt skev. Nu är det så här att får en pedofil en chans att förgripa sig så gör han det. Därför har en pedofil i USA 114 offer i genomsnitt första gången han åker fast. Och där har man då 76% är tillbaka inom 2 år i fängelset efter frisläppandet. Och 80% är tillbaka, förlåt, de är tillbaka efter 1 år och 80% är tillbaka efter 2 år. Så att det är 2 stycken som då inte dyker upp i fängelset igen. Och det kan man ju fundera på om de har blivit botade eller har de bara blivit smartare. Att de försöker att flyga under radarn. Jag tror ju det senare. Så att det där måste ju Sverige ta tag i. Vad skulle man ha för straff för pedofiler? Det är det största samhällsproblemet vi har. Mm. Vad tycker du de skulle få för straff? Det handlar ju inte om straff utan det handlar om att de ska inte ha någon kontakt med barn överhuvudtaget. Det ska vara så kontrollerat att de aldrig ska få, för det är ju så frivården kommer i kontakt med Federer. Han hade ju försökt att mörka detta så att han har inte något möte fram till september med dem, och då är frivården, de är ju väldigt tydliga med att den här mannen har gjort det här och det här. Och pratar man med frivården så funkar det inte på det sättet som Federer håller på att snacka om, att han först då fick reda på det. Och då har han duckat de här mötena under hela tiden sedan de blev tillsammans. Men som uttalas, där får pedofiler får inte flytta ihop med vem som helst. De får inte bo nära skolor, lekplatser, idrottsplatser. De får liksom registrera sig och sen gå och personligt dyka upp på polisstationer och visa upp sig var de befinner sig. Mm. Och det är det vi måste fatta i Sverige. Mm. Vi kan vårda dem i 10 år, men det spelar ingen roll. 11 år när de kommer ut, och då gör de samma sak här. Mm. Och du har ju tidigare, du har ju skrivit böcker. Du har varit 2011 kom du ut med boken Det du inte såg. Och finns det för lite kunskap om det här problemet idag, ser du? Att man måste upplysa mer? Ja, alltså kunskap finns ju. Mm. Men det är ju en gren inom kriminologin som får hela tiden låta, som hörs bäst. Det ser vi ju även i andra relaterade brott, alltså gängkriminalitet. Och jag menar, det ska vara fri, de ska få liksom rabatter i straff och grejer. Det är ju den här flumvänstern som då pratar om att vi måste vara humana. Mm. Alltså säg det till den här skjutna 12-åriga tjejen, att vi måste vara humana när de ska liksom döma den här killen som nu åker fast för det mordet. Liksom det finns ingen rim och reson i de här straffen som delas ut, och då kommer vi till pedofili som är det värsta du kan göra. Mm. Och där får de, alltså det är värre att bluffa med momsen. Mm. Det är värre att göra skattebrott. Mm. Då jävlar, då kommer regeringen och då kommer folkets hat också, men de här pedofilerna där, de får 3 år. Och det, håller du fortfarande på och skriver, genom... Patrik? Är du fortfarande skriver och skriver du på någon ny bok nu eller? I temat? Ja, jag håller på och skriver uppföljningen på Det du inte såg. Och, det går bra i perioder. Jag skriver själv nu för första gången och det gör att det blir lite svårare. I perioder så börjar jag bli lite för kritisk mot mig själv, så att takten, den är lite si och så. Ibland går det skitbra, ibland så går det sakta. Har du något datum när den släpps eller så? Nej, jag känner att den här får liksom ligga fram ordentligt, och den får, när man jobbar efter deadline, då blir det oftast på varje projekt att man skyndar sig på slutet, och det känner jag nu att det har inte gjort någon anledning att göra.
Jag förstår. Tack så jättemycket för att du var med mig idag, Patrik Sjöberg, och kommenterade detta. Ja, tack själv. Och det var jätteintressant att höra, och vi är hemskt tacksamma här på Riks för att du var med oss idag, och tack ska ni se för ni som tittade.